utöver det som är viktigt i mixdubbel, att man vinner kampen om nätet. Det är viktigt för båda tjejerna att de visar att det är de som styr spelet framme vid nät. Amanda Wallin, hon var precis uppe och nöp en boll som Amanda la, och där blir det lite stressigt från Patrik Lundqvists sida. Summan var 7-8. 7-8. De väljer att byta bollen. En fin tanke där av Gurt som så när gick in. Han såg luckan och skulle spela bort båda Malmö-spelarna, men slog bollen i nät. Där gör Malmö på ett fantastiskt spel. Även här tror jag att de har fin koll på hur de ska spela mot sina motståndare. Det gäller att hela tiden vara med racken och vara beredda när bollen kommer. Ser vi en fin duell här där Porter kan slänga sig och trilla utanför banan. Han reser sig upp och till slut så vinner Malmöpart på något sätt bollen. Just nu känns det absolut som att Malmö har stor fördel i den här finalen. I de här passerna så är det ju extremt viktigt vad coacherna säger till sina spelare. Petter, vad tror du är viktigt att just för Uppsala och Fyrsfjärdens del? Vad är viktigt att PG Jönsson säger till sina spelare just nu, tror du? Ja, jag tror väl att, att Malmö-spelarna har ändrat spelet en del här och... Men jag tror det är viktigt att de får ta över matchen lite här. Just nu är det Malmöparet som styr här. Men det är viktigt för Fyrisfjärdenparet att kommunicera med varandra och ta över tempot lite och så att de styr spelet och tempot. Ser Malmöparet många gånger, de håller i slagen och lyfter dem över Fyrisparet, och det är, frågan är om det är en taktik som är utstuderad av Henry Horskanen och Staffan Fredholm. Man ser här på kroppsspråket nu att det är Malmö-spelarna som har vind i ryggen. Fyrisparet, de glider mer och mer isär och pratar inte så mycket med varandra just nu, ser det ut som. Får se om de lyckas ta tag i det och få en bättre kommunikation. Ställningen är alltså 14-8 till Malmö BK.
ett lite billigt misstag här av Patrik Lundqvist. 14. Intressant det här med när det blir så här spännande i matcherna, att om det är hemmaplan som avgör. Just nu så känns det som det. Vi ser Malmöparet, de ångar på för fullt här. De spelar med ett fantastiskt självförtroende. Uppsalaparet ser mer och mer uppgivet ut just nu. En boll från Gurt som tippar nästan över, men den väljer att trilla tillbaka på samma sida av nätet som Fyrisparet är på. En fin tur av Amanda Högström som Patrik kan försöka nå, men lyckas inte. Mm. 18-10 till Malmö. Petter, vad säger du? Är det klart nu eller... tror du att Uppsala kan resa sig? Det ska till väldigt mycket för att Fyrisfjärden ska kunna ta hem den här matchen, för att jag tycker att Malmöparet här visar på bra spel och då är det de som styr och ställer i matchen här, så att som sagt ska mycket till för att Fyrisfjärden ska kunna vända den här matchen, samtidigt som Malmö är 3 poäng ifrån här bara. Men som Jonathan har nämnt innan, man vet ju aldrig, det kan vända jättefort i den här sporten. Så att man ska absolut inte räkna bort Amanda och Gert här. Fin underläggning här av Patrik. Viktigt här nu som jag tror för Malmöparet är att man kan lyckas kontrollera sina tankar. Just nu är det väldigt nära en seger och det gäller att tänka på rätt saker nu bara. Två snabba poäng här till Fyrisfjärden. Ställningen är 14-19. Det jag nämnde precis här tycker jag man börjar se lite här nu, att Lundqvist och Wallin, de vill väldigt mycket just nu. Publiken gör allt för att hjälpa dem just nu. Jag tror det är viktigt att man spelar med tålamod här när man har en sån här stor ledning. Då är vi uppe i matchboll här till Malmö Badmintonklubb som har stått för en sensationell vändning av den här lagmatchen, skulle jag och Petter vilja säga. Publiken den står upp just nu och klappa. Det är väldigt mycket underhållning här just nu i den här finalen. Patrik servar långsör. Och där slår de ner vinstbollen. Publiken står upp. Det kommer alltså att bli en tredje avgörande finalmatch. Och den kommer spelas på tisdag här i Malmö Badminton Center.
Vad säger du, Petter? Det är en väldigt underhållande och svängig match vi har fått se här, som till slut slutade med vinst till Malmö Badminton Club. Vad tycker du om matchen? Nej, det är väl bara att hålla med. En dålig start, eller inte en dålig, men en tung start för Malmö Badminton Club här. Med 3-0 i baken direkt, men sensationellt lyckas vända det här till 4-3-vinst. Där här dubbel 2 blir den absolut nyckelmatchen i denna matchen. Där Oskar Kruse och Kristoffer Lundqvist lyckas vinna över Andy Hartone och Tim Fo. Så att får väl säga att det är där matchen vänder lite. Bra scen i här singlarna och mycket bra här i mixen av Malmö. Nu ska vi försöka få hit en intervju med en av spelarna eller ledarna i Malmö. Så där, för er som fortfarande tittar, så har vi lyckats få hit Henry Horskanen som stod för 2 vinster idag. Han stod faktiskt för 1 vinst idag, men 2 vinster i förra matchen. Ja. Vad tycker du om matchen så här direkt efter? Det var en ganska sensationell vändning ni stod för. Ja, det kan vi nog minst sagt säga. Det var väl, kändes lite jobbigt när vi förlorade första herrdubben och ramdubben på det, och grabbarna i herrdubbel 2 gör ju, det startar ju så sagt kan man säga vändningen, och gör en fantastisk match där, så att de lyckas hålla oss kvar i matchen då, som vi vet att vi har tuff damsingel framför oss, och här singlarna vet vi att vi är favoriter. Min singel känns stabil och Andys singel är ju tight som bara den, så att han löser det, och mixen spelar fantastiskt bra idag, så att man kan ju säga att det är en fantastisk vändning och det känns bra inför tredje matchen på tisdag. Yes, om vi återgår lite här till mixen här. Om vi kikar på förra matchen så blev det vinst MBK 21-19 i första set. Vad var det som fällde avgörande att ni kunde fortsätta med samma taktpin och vinna andra set denna gången istället för att förlora? Ja, idag känns det som att spelarna själva kände sig mer alltså fokuserade och lugna för uppgiften, kändes som att de klarade av. För det kändes som att de var lite mer stressade och lite trötta, kändes som i torsdag. Så idag känns som hjärnorna var mycket mer och bättre med, och det är därför de lyckades hålla taktiken, och det är därför de också vann. Stort grattis Henry, vi ser fram emot en match igen på tisdag och lycka till i nästa match. Tackar. Så där, då skulle vi i teamet här, jag, Petter och Assan, vill jag tacka för denna matchen. Tack så mycket, jag hoppas då. Tack så mycket. Vi hoppas ni kommer titta på tisdag igen. Ha det bra, glad påsk på er. Tack så mycket. Tack så mycket.